Chloe Howell med No Strings. Vi ägnar oss åt pinsamma sjukdomar, yeah. Och det är ju väldigt fint när man öppnar upp locket för något sånt här. Så är det många som känner, åh, äntligen, äntligen kan man få komma ut och berätta om det här pinsamma tillståndet. Det är ju väldigt många som hör av sig, väldigt många med just skabb, ska jag säga. Som någon som, och det är många som är anonyma, det är ju helt ok en sån här morgon. Hej hej, en kompis kom hem till vårat kollektiv i London och utbrast att hon hade fått skabb. Snabbt ner till apoteket för att köpa skabbmedicin och sanerandet började. Tvätta kläder och de som inte fick plats i tvättmaskinen åkte ner i sopsäckar. Sen smörjde vi in oss, tog ett glas vin och satt sen insmörjda och nakna på varsin sopsäck. Nej. Dagen efter var alla mina kläder blöta och jag gick till jobbet då med tro att jag inte har skabb. Ja. Det är en fin historia. Det är en fin historia. Ja. Det är sånt där som de aldrig kommer glömma. Nej, jag sitter med ett glas vin naken på en plastsäck. Ja. Hej, vi hade ett utbrott av skabb på ålderdomshemmet där jag jobbade i somras. Det ska även tilläggas att ålderdomshemmet ligger i Värmland. Skulle tro att all personal som drog med sig de äckliga små skabbdjuren hem drog upp försäljningssiffrorna på skabbmedel oerhört mycket. Det var det värsta jag haft. Vidrigt! Kram från skabbfie. Mm. Någon annan, också anonym, skriver: pinsamma sjukdomar, ja. Jag vaknade blodröd och svullen i ögat. Åkte till ögonläkaren och, som kollade mitt öga, rullade tillbaka på sin stol med ett chockat uttryck. Jag hade fått herpes i ögat och tydligen var det här herpesåret så jävla vackert. Så jag fick visa upp min fina herpes för en rad nyfikna läkare. Kände mig speciell i alla fall, men min mamma sa bestämt att det får jag inte berätta för någon. Så jag hade ett konstigt virus i ögat istället för någon fråga. Oh, ops, jag hade inte pysslat med konstigt ögonsnusk. Nej, nej, för det var väl kanske det man satt här och reflekterade över. Vad hade du gjort då? Jag kommer ihåg när jag gick på högskolan så satt jag och käkade lunch i lunchrummet. Och så sitter det en kille och en tjej vid ett bord. Och det känns som att de typ är på dejt. Och så, här, så sitter man och pratar. Och man tjuvlyssnar ju alltid på olika konversationer om en möjlighet. Det gör vi ju. Det behöver vi inte sticka under stolen med. Nej. Men så hör jag en snubbe säga så här. Han bara, ja men alltså grejen är, man kan ju få liksom herpes överallt. Du kan få det liksom på munnen, du kan få det liksom så här på händerna, alltså vart som helst. Alltså du kan till och med få det i ögat. Du kan få herpes i ögat. Man såg när tjejen bara nej tack. Nej tack, det är bra. Hej då. Nej. Signaturen E skriver: hej morgonpasset. Pinsamma sjukdomar, jao. Jag gick för ett par år sedan, nej jag gick inte. Jag fick för ett par år sedan syfilis av ett engångsligg. Det pinsamma var att jag fick det i halsen. Åh gud. Läkaren på vårdcentralen som trodde att jag hade halsfluss. Men sen när det inte visade något på proverna så frågade han om jag hade haft någon nattlig gäst. Sjukt pinsam. Men jag fick penicillin och så gick det över. Tack för ett grymt program från E. Jag trodde syfilis typ var utrotat. Eller det ska extremt vara ovanligt. Ja, det måste vara extremt ovanligt. För visst var det syfilis man kunde bli galen av om det gick obehandlat. För det vet jag, min pappa hade ju alltid ett sår i pannan på grund av att han aldrig lät någonting vara, så han pillade på det där. Och, vad är det där? Ja, det är mitt gamla syfilissår. Så jag trodde ju, jag kollade upp allt om syfilis. Men då stod det att det var extinkt. Man alltså, tror ju att Napoleon kan ha dött av syfilis. Ja. Eller förgiftning. Eller mord. Vad gör du? Paparazzi Kristoffer. Ja, plötsligt så bara känner man en kamera som står jättestilla bredvid. Och det blir bara... Apropå skabb, hallå! Jag fick skabb när jag jobbade som språkreseledare i England. Troligen smittade av en tjej som reste i Asien. Kliar som fan! Det är en pinsam sjukdom. Absolut inget man skryter med, så att säga. Bor såklart också i Värmland. Värmland! Men det är ju jätteskönt då att vi kan liksom låta folk få komma ut med det här. Så man, för det är ju, nu verkar det som att jättemånga har haft det. Ja, har det. Ja, det är inte ovanligt med skabb. Nej. Så att det är inga konstigheter. Ni är inte ensamma. Nej, och det finns den här krämen. I dubbel bemärkelse. Roligt. You are not alone. Jag har inte varit det heller. Obviously. Snuspellar. Nej då, Martin skriver: jag fick en underlig komplimang när jag skulle undersöka tarmarna. Jag skulle få en kamera uppkörd i arslet. De tyckte jag var så duktig för det gjorde något fruktansvärt ont och de frågade om de skulle avbryta. Men eftersom jag ville få saken avklarad så bad jag dem att köra på. Åh. Oh. En sån här ihärdig svärson skulle man ha. Nej men gud! Vad pinsam! Jag fick en väldigt olustig känsla att det här är ett bra program. Men gud! Vad betyder det? Ja, men vad tänker man då?
Och det här är en sån här önskar jag för min dotter. Åh gud. Ja, men det är ju jätte pinigt, stackars människa. Och så i den väldigt utsatta positionen så är det någon läkare som bara sån här svärsår. Skumma. Om ändå Martin var så här. Fan. Oh, fy fan, usch, fy fan, vad men, det måste komma så människa. Mycket konstiga kommentarer när man gör konstiga saker hos läkaren. Alltså gud, vad de måste, alltså jag menar, läkare är ju inte mer än människor. De men, måste ju också så här, i sitt försök att liksom, vara trevliga och bryta is och ge någon en komplimang så måste det komma ut jättemycket konstigt. Det är möjligt att det gör det. Jag tänker mig att det är en situation där det är bättre att bara vara tyst. Ja. Alltså om man ska stoppa upp något i häcken på någon. Då, alltså om jag var den med häcken, då skulle inte jag vilja att läkaren bara, du, det hände mig något kul på vägen hit. Nej. Alltså jag har gjort det här många gånger, men det här är den slappaste rör, alltså seriöst. Nej, jag vet inte, det ska inte vara det. Jag kan stoppa in en systemkamera här, fy fan. Nej, det känns pinigt faktiskt. Gud, jag vet när jag skulle laseroperera mina ögon så gick jag ju, så var det ju så läkare och sjuksköterskor och allt vad det var som sitter i rummet. Sen innan de ska börja hålla på, och då har jag fått så här lugnande, så jag var så här lugn. Och de bara, hur känns det? Jag bara, så hur lugnt som helst. Men kom ihåg en grej. Ni behöver inte vara nervösa. Ni har gjort det här förut. Ni är proffs. Det kommer gå skitbra. Och då började de skratta nervöst. Och då fick jag lite, och du vet sån här, inte hahaha, utan som att det var första gången. De bara, säg inte något till honom. Men i och med att jag var på lugnande så fick panikrösen i mitt huvud och bara så här, shut up, panic, it's fine. Ja, skönt ändå. Lugnande. De skriver så här, det roligare är att skabb heter fnatt på danska. Jag är gift med en danska och båda fick det efter semester i Egypten. Jag fick skabb och hon fick fnatt. Vad roligt ändå. Priceless. Mando Diao med If I Don't Live Today Then I Might Be Here Tomorrow. I morgonpasset i Petri där vi gläntar lite på sjukdomslock. Idag. Det handlar om pinsamma sjukdomar, och mest av allt handlar det om skabb. Det var liksom ingången vi hade på det hela, och det är jättemånga som har haft det. Någon skriver så här, jag kom hem från några månaders backpacking i Indien. Glad i hågen att jag hade klarat mig undan alla otäcka sjukdomar tills det började klia och min kropp blev full av röda streck. Det visade sig vara larver som kröp under huden och smittade via hundbajs. Man brukade visst ha någon enstaka på foten, men jag var unik med hundratals larver över kroppen och visades upp för flera stora grupper av intresserade läkare, kandidater. Puss. Vad har du gjort? Rullat dig i skit? Varför gjorde du det? Dumt! Usch, vad hemskt. Larver under huden låter ju som en skräckfilm. Ja, usch, skianna mig. Jag kan tänka mig att... Här är någon som har en relativt lång bikt i pinsamma sjukdomar. Ja, och äntligen kan jag tala ut anonymt om det där jävla skabbe. Det var ett par år sedan. Jag var hemma hos tjejen. Jag dejtade då och kände att något inte var normalt. Kände som att hon ville berätta något. Tänkte att det handlade om att det inte skulle fungera mellan oss. Men hade sjukt fel. Hon ville berätta att jag förmodligen fått skabb av hennes familj. Hennes föräldrar var med. De sa att de satt där och berättade vad jag var tvungen att göra hit och dit, och precis som att det var fullt normalt. Jag stod där med fejkleende på läpparna och försökte att visa att men det är lugnt, sånt händer. Men innerst inne kände jag hur det bara kröp och kunde fan inte stå stilla. Fan vad det började klia. Naiv som jag var så vågade jag inte gå till läkaren. Jag visste ju att de nu hade skabb, så borde de ju ha sån salva. Dagen efter var jag hemma hos henne och dagen efter var jag ensam med henne hemma hos dem och visste nu att jag fått chansen. Så jag flög ut i deras kök, snodde åt med deras två tuber med salva, sa till tjejen att jag var tvungen att sticka för brorsan var på sjukhus, stack hem fort som fan, smörjde in hela kroppen, dränkte mig totalt i satans salvan. Fan vad det sved. Kommer inte riktigt ihåg, men tror att man skulle smörja sig in morgon och kväll. Dessa två tuber tog snabbt slut på en vecka. Kände mig som en flammerad kyckling. Vädrade allt som fanns i huset. Morsan trodde jag hade blivit tokig. Till slut gick jag ändå till läkaren för mig själv. Och han konstaterade att jag inte hade någon skam. Den lättnaden, herregud. Tack för ett bra program. Herregud, vad överdrivet. Ja, jag tycker att man sitter där och behandla. Men det är ju flera stycken som skriver att den där salvan svider något infernaliskt. Så, fan, så att det kan man ju skicka ut så att ni vet. Usch. Det kommer att svida ordentligt när man ska få bort det. Tyvärr. Någon skriver...
Pinsamma sjukdomar, ja. Eksem är en sak. Eksem i ansiktet en annan. Och fjällande eksem i ansiktet. En helt ny dimension. Seborreisk dermatit är inte smittsamt, men folk tittar ofta snett på en trots att en av 25 svenskar har detta. Tröttsamt. Tack för ett bra program. PS Kodjo, du har varit saknad. Ja, fjällande eksem i ansiktet kan inte vara roligt. Nej, för fan att få blicka hela tiden. Mm. Gud vad rykt. Oh, Markus har skrivit. Ja. Jag är sängvätare, men jag har inte kissat i sängen på 10 år. Men för cirka 1 år sedan så drömmer jag om att jag sitter och bajsar och vaknar av att jag krystar för kung och fosterland. Det slutade med att jag gick panik in på toa. Det var sjukt nära en katastrof. Från Markus i Malmö. Ja. Det påminner mig om, kommer ni ihåg, kommer ni ihåg den där scenen i Trainspotting? När han sover över hos sin tjej och så har han bajsat på sig i natten. Ja. Kommer ihåg det? Och så kommer han ner och ska käka frukost. Då har han hela lakanet. Ja, just det. Och håller i det och då ryckte om. Och sen kastas det ut. Ja. Roligt. Ja, och pinigt. Ja, framförallt pinigt. Ja. Lady Gaga med applaus. Oj, vad det rasar in pinsamma sjukdomar. Ja, det är någon som skriver så här. Skulle sova över hos min flickvän för första gången och vakna mitt i natten av att jag hade ont i pungen som fan. Blue balls! Jag trodde att det hade något att göra med att vi hade haft sex. Uh-huh. Det gjorde ondare och ondare. Jag fick väcka hennes mamma som fick inspektera min pung. Bra första intryck! Varför? Det slutade med ambulans och det visade sig vara testikelvridning. Oh. Pinsamt. Men, verkligen. På sen, många sätt. Mamma, kan du kolla Kalles pung? Okej. Ring ambulans. Vilken skön morse. Jag vet ingenting om det här. Jag är utbildad ekonom, men låt oss se. Ja, låt oss se. Släng fram den. Jag ringer 112. Tänk om min svärson är lika ihärdig som det. Fan. Det är en annan som skriver, pinsamt Kodjo. Ja, innan du bärsar Skåne för mycket, så tänk på att du ska till Malmö imorgon faktiskt. Gissa vart det ligger? Jo, i Skåne. Jag kommer ju få skabb. Ja, men försök att inte vara för närgången. Till skåningarna. Mm-hmm. Ja, håll avstånd. Ja, kom gärna imorgon, fast rör mig inte. Nej, precis. Vi har fått ett mejl från infektionsläkaren också som skriver, hej morgonpasset, syfilis är inte alls utrotat i världen utan på frammarsch igen. Ni får rätta till informationen. Jaha, okej. Okay. Ja, det är ju bra att veta. Det är vad häftigt att en infektionsläkare lyssnar även det. Eller hur? Ja. Det är också impad. Både... Herre. Ja. Wow. Här finns inte tre pukon. Phosphorescent med Song for Sula. Nu ska vi lämna över till Petra Nyheter. Där finns Joni. Jajamän. Ja, men det var skönt att höra. Då är det din tur här, Joni. Ja, nu om att polisen är misstänkt för misshandel efter en nazistdemonstration och att unga britter vill ha ruttna munnar på cig-paketen. Klockan är 8. Petra. Men först om modelljobben som slutade i våldtäkter. Idag kommer en man i Stockholm att bli åtalad för flera våldtäkter och grovt koppleri. Vi har berättat om det här fallet tidigare, men nu kommer det fram nya detaljer. Bland annat att tjejerna som anmälde inte blev trodda av polisen. Elin Nelly jobbar på Citypolisen i Stockholm. Och att då inte känna att man blir lyssnad på, utan att ja, det är så många unga tjejer som blir fotomodeller nu för tiden. Att få den attityden mot sig är... fruktansvärt tungt har vi förstått. Elin Nelly vid Citypolisen i Stockholm. Kvinnorna har berättat om grova övergrepp. Man har blivit fastbunden som kan vara svår att föreställa sig. Det har varit att de ska dricka kiss och få kiss i ansiktet på sig. Mannen misstänks bland annat för att ha organiserat så kallade gangbangs där mellan 3 och 25 män haft sex med en kvinna vid ett och samma tillfälle. Mannen själv säger att han är oskyldig, reporter var Randy Mossigen Norheim. Skulle du röka om det fanns bilder på ruttna munnar på cig-paketet? Ja, jag vet inte. Jag satt och rökte här nyss och det här såg inte så trevligt ut. Ja, varningsbilderna på att rökning skadar finns redan i Australien. De här varningstexterna som man ser nu, de tar ju inte så mycket på en. Och därför har EU bestämt att cig-paketen ska ha större varningstexter nu. Men unga britter vill gå ännu längre. 8 av 10 vill ha hårdare regler. Vi berättar mer om det här på vår sajt.
Vi köper mer skabbläkemedel, det visar siffror från apotekens service. En läkare säger till Metro att det oftast är unga som får skabb efter att ha suttit nära varandra och spelat tv-spel eller använt surfplattor. I USA så har bråket kring ekonomin blivit värre. Politikerna på båda sidor skyller på varandra. Barack Obama tänker däremot inte förhandla under hot från republikanerna. You don't get a chance to call your bank and say I'm not going to pay my mortgage this month unless you throw in a new car and an Xbox. If you're in negotiations around buying somebody's house, you don't get to say well let's talk about the price I'm going to pay and if you don't give me the price then I'm going to burn down your house. Men Obamas motståndare John Boehner tänker inte förhandla om hans parti inte får igenom sina krav. En polis har blivit anmäld för misshandel när nynazistiska svenska motståndsrörelsen demonstrerade i Umeå i september. Det är oklart vem offret är, skriver Folkbladet. Demonstrationen var stökig och flera personer greps och många umebor gick ut på gatorna för att protestera mot nazisterna. Det blir mulet väder och regn i Götaland och Svealand idag. Även Norrland får molnigt och regnväder. I Lapplandsfjällen går regnet över till snö. 10-15 grader i söder, i norr omkring 10 grader. I fjällen lägre temperaturer. Det var P3 Nyheter klockan 8. Det här är P3. Sveriges Radio. Vi älskar ny musik.